Vi på konsultbuketten har tillsammans med Handelskammaren gjort ett uppdrag där vi ringer runt till företag i Norrbotten och tar tempen på dem. Lyssnar lite grann hur de mår och hur de har klarat sig med tanke på covid-19. Det jag märker med många av de som jag har pratat med när vi ringer runt till företagen, det är att just nu så är det fullt upp med att släcka bränder och att försöka klara sig och överleva den här krisen. Men det finns en tanke hos många om att efter corona, då kommer vi att behöva bollplank. Vi behöver prata med varann och med inspirerande människor och experter och försöka hitta de nya vägarna och försöka hitta vad är det vi kan ta vara på för möjligheter efter den här djupa krisen som väldigt många företag är inne i. Många av de företag som vi har pratat med har ju drabbats väldigt, väldigt hårt. Andra kanske inte lika hårt än. En del företag de pratar om att se sig om efter nya marknader, nya sätt att sälja eller nya kundgrupper, nya kombinationer i sitt erbjudande, i sina produkter eller tjänster. Andra företag pratar om att försöka säkra upp leverantörskedjan så att den blir mer robust än vad den har visat sig vara nu. Kortsiktigt är det ju väldigt, väldigt viktigt att företagen kommer åt de här företagsstöden. Därför att de behöver helt enkelt likviditet för att överleva ens på kort sikt. Men vi är helt övertygade om att ska du vara proaktiv och handlingskraftig och livskraftig framöver så måste nog väldigt många företag sätta sig ner nu och tvista i sina affärsidéer. Tänka nytt, tänka annorlunda, vrida och vända på alla stenar och faktiskt göra en rejäl turnaround för att klara sig ur krisen och efteråt.